egentligen aldrig några ambitioner att vara rektor. Jag har varit en väldigt nöjd lärare många år. Men det var egentligen, det var just för att jag kom på idén att starta globala gymnasiet. Så då blev det liksom som mitt projekt då, tillsammans med några andra. Men jag tror inte jag hade blivit rektor annars. Utan det var liksom att starta någonting alldeles speciellt. Nej, det tror jag inte. Det var nog lite av en tillfällighet att det blev skolan. Jag visste inte alls när jag gick i skolan vad jag skulle bli när jag blev stor. Jag försöker leva ett familjeliv och är rätt kulturintresserad. Musik och kulturintresserad. Men jobbet är ju lite grann för mig som... Alltså det är en del av mitt... Jag gillar att dansa. Det är kul tycker jag. Släpp loss på dansgolvet, det tycker jag är bra. Dansa är väldigt bra. Men sen försöker jag... Går mycket på konserter, teater, kultur, umgås med vänner, matintresserad. Ja, försöker leva att liksom följa med vad som händer i samhället och försöker. Men det blir mycket jobb. Väldigt mycket. Det vi jobbar med här, det handlar mycket om att ni som är unga ska då få kunskaper om de här hållbarhetsbegreppen och hur man då ska leva och hur allting ska fungera så att jorden ändå överlever. Men det är också så att de som är äldre, de behöver också börja liksom lära sig de här sakerna. Så jag tror att vi kommer att komma igång med rätt mycket utbildningar även utav vuxna på lite olika sätt. Till exempel här, nu står ju nästan skolan står ju stängd varenda kväll, nu står ju tomt här. Här skulle man kunna ha utbildning på kvällstid med studieförbund och jobba med de här frågorna med vuxna och andra, inte bara gymnasieelever. Så jag tror att tanken är att det ska bli mer som ett levande hus där, lite grann både på dagtid och kvällstid. Utnyttja lokalerna bättre och mer sprida våra idéer. Ja, egentligen. Alltså verkligen alla typer av människor. Man ska få 3 bra år här på globala gymnasiet, så ska man lite mer tänka lite mer långsiktigt och inte tänka bara på betyg, utan tänka lite grann, för man får med sig så mycket annat härifrån som man kommer att ha nytta av vad man gör. Och sen om man verkligen vill in på utbildningar, då finns det oftast lite andra sätt att komma in på utbildningar också. Så tipset är väl lite grann, stressa ner, ta det lugnt och lev inte bara i skolan utan gör annat också. Det ska man väl liksom ta vara på livet som det är och vara här och nu tycker jag. Det är alldeles för många som tänker sen. De planerar för vad de ska göra sen. Man vet inte vad som händer i morgondagen. Det är bra att ha idéer och visioner och drömmar. Det tycker jag är bra. Det är jätteviktigt att man har det. Men lite mer leva här och nu. Och ta hand om de människor man har omkring sig. Och, ja, det tror jag är det viktigaste. Inte bara tänka på sen. Det blir nu. Vad roligt.